Vad har du i handen, älskling? Nej, sluta, får vi se vad du har i handen? Får mamma den? Nej, det är inte mamma. Det är ingen mamma, tack. En kula! Och du vill äta den. Livsfarligt. Tack. Tack. Varsågod. Nej. Jag tar inte mamma. Tack. Tack så mycket. Får du inte ha den med? Tack. Ta ju den också. Tack. Snällt. Du behöver inte jaga på den. Vänta, banka. Den kommer ta dig. Så läskig. Det här var det roligaste på hela stället.